Det där var jag när jag var 6 år gammal. Jag ville bli en astronaut då. Men sen när jag växte upp så fick jag en annan dröm. Och jag ville ta livet av mig. Du vet, när man kämpar för samhällsfrågor så kan man göra det utifrån väldigt många perspektiv. Man kan göra det utifrån ett juridiskt perspektiv där man kämpar för mänskliga rättigheter och andra former av reformer i form av lagstiftning. Man kan göra det utifrån ett nationalekonomiskt perspektiv där man använder hållbara finansiella metoder och resursfördelning för hur vi ska forma samhället. Man kan göra det utifrån ett statsvetenskapligt perspektiv där vi pratar om normer, värderingar, ideologier. Men det är ett perspektiv som vi glömmer bort, speciellt här i västvärlden, i synnerhet här i Sverige. Ett perspektiv som vi alla rymmer ifrån. Ett ord, ett begrepp som vi är väldigt rädda för, som jag tror är nyckeln till en samhällsförändring. Sårbarhet. Sårbarhet. Det är väldigt få människor som vågar visa sig sårbara gentemot någon annan nu för tiden. Vi har byggt upp ett samhälle där alla axlar sig fram och där konkurrensen tar över. Och det är ingen som vågar titta någon annan i ögonen, skaka hand, våga mötas och samarbeta på riktigt. Jag hade planen om att presentera vissa saker för er den här dagen. Men jag tänkte lägga korten på bordet och istället ställa er en väldigt sårbar fråga. Hur många här inne har under någon period i livet mått jävligt dåligt? Räck upp en hand. Och om ni tittar runt så är det de flesta. Det är det här som för oss samman. Och jag ska erkänna en sak för er. Jag har gått igenom väldigt många perioder i mitt liv där det har varit väldigt svårt. Och jag har insett att nyckeln till att föra det här samhället i en bättre riktning och göra världen till en bättre plats, det är att visa oss lite sårbara gentemot andra. Så jag tänkte göra så här den här eftermiddagen. Jag tänkte berätta en berättelse om varför jag inte tog livet av mig när jag var liten. Varför jag ganska tidigt bestämde mig för att kämpa hårt för andra människor, i synnerhet människor i det vi kallar för utanförskapet. Människor som lever i socioekonomiskt drabbade områden, förorter, betonghus, miljonprogram. Människor som kommer hit till Sverige från ett annat land, men det behöver inte ha med bakgrund att göra. Jag tror vi alla här på grund av vårt kön, identitet, vår personlighet känner en känsla av utanförskap. Jag tog ett ställningstagande av att de här människorna är de största möjligheterna. Att olikheter, det är de största möjligheterna. Att jag skulle leva för de här hjärtefrågorna och någon dag dö. Så jag kommer försöka göra det vi gör väldigt sällan här i Sverige. Jag kommer försöka prata utifrån hjärtat. Den här. Jag tror att vi måste använda den här lite mer i vårt dagliga arbete för att göra bra saker och lyfta våra människor i den här utmanande världen. Jag heter Milad. Milad Mohammadi. Jag ska erkänna en sak för er. När jag var liten så mådde jag riktigt dåligt. Det var svårt för mig att växa upp i Västerås, Hammarby. Dels så kommer man till Sverige från ett annat land. Men jag som människa var väldigt annorlunda. Folk kallade mig för konstig. Satt alltid inomhus. Hade inga kompisar. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och jag var så blyg så jag kunde inte titta folk i ögonen. Folk kallade mig för dum i huvudet. Och jag var grovt överviktig när jag växte upp. Jag vägde över 100 kilo när jag var 13-14 år gammal. Ungefär så här. Den här storleken. Och man kan skratta åt det. Men för många, speciellt unga i de här områdena, så är det väldigt svårt. Och jag har samma rutin varje dag. Jag kommer hem från skolan, högstadiet. Gör samma sak varje dag. Kommer hem till betonghuset, 7:e våningen. Ingen är hemma, alla måste jobba lite för mycket. Jag undrade alltid varför. Jag går till vardagsrummet, jag tar stolen, jag positionerar den framför fönsterbänken. Jag sätter mig där, jag tittar ut. Det är en lekplats. Barnen leker, barnen spelar fotboll och jag sitter där inne och jag undrar, jag bara, vad fan är det för fel på mig? Vad är det för fel på mig? Så varför sitter jag här inne och alla är där ute? Så varför har jag inga kompisar? Varför kommer ingen att plinga på och fråga om jag vill vara med? Varför? Vad har jag gjort?
Så vad ska jag göra åt det? Och jag har ett minne i mitt liv som har format mig till den jag är idag. Det här är anledningen varför jag kämpar för det jag kämpar för idag. Det att jag kom hem en dag från skolan i vanlig ordning. Ingen är hemma. Men min pappa kom hem lite för tidigt och han är helt förstörd. Han är helt blek. Och min pappa berättar en sak som förändrade allt. Min pappa, han hade förlorat sitt jobb. Han hade tappat jobbet. Och när min pappa tappade jobbet så tappade han lite av hoppet. Och han slutade fungera som en pappa. Han slutade fungera. Jag lärde mig att det tar ungefär 7 till 9 år för en person som kommer till Sverige att få sitt första jobb. 7 år till kvinnor för de tar ansvaret. 9 år för män för de bär en heder och en stolthet. Och det är därför de många gånger hamnar i depression och svårigheter. Så när min pappa mådde dåligt så mådde jag ännu sämre. Och jag hade 2 val i båda händer. Jag kommer aldrig glömma bort det här. Jag bara, antingen tar jag livet av mig själv. Dödar mig här och nu, hoppar ut genom fönstret. För uppenbarligen så finns det ingenting för mig. Eller så bestämmer jag mig för att bli en fantastisk människa. Och ni vet vilken jag valde, va? Det är klart ni vet. Och det var där allting började för mig. Det var där jag tog ett ställningstagande om att jag skulle bli en förebild och en ledare och förhoppningsvis en människa som kan lyfta och få andra människor att känna sig kapabla till vad som helst. Att jag skulle någon gång i mitt liv bygga upp någonting som skapar en reell skillnad i den här världen. Jag skulle kämpa för människor, alla människor, och säga så här att oavsett vem du är, vilken bakgrund du har, vilka egenskaper du har, så är du det absolut viktigaste som finns. Så jag bestämde mig för att plugga väldigt hårt. Och en väldigt känd person som heter Gandhi, hans mest kända citat lyder ungefär som följande: att du måste vara förändringen du vill se i världen. Så om du vill förändra någonting, du måste förändra på dig själv. Så jag bestämde mig för att bli den största jävla förändringen någonsin. Alltså. Ja, och jag hade en förebild i mitt liv som gav mig en livsförändrande örfil som var min tipping point. Och självklart är den här förebilden en kvinna, för våra största förebilder i den här världen är faktiskt kvinnor. Och den här människan har väldigt intressanta egenskaper. Hon är envis, hon är frustrerande, hon är elak, hon tål inte orättvisor. Och det är självklart min mamma. Och jag vet att alla brukar säga, ni brukar säga att era mammor är de bästa mammorna i hela världen. Jag säger så här: håll käften, min mamma är mycket bättre än din mamma. Och jag ska berätta varför. Min mamma kan få igenom vad hon vill, det spelar ingen roll. Spelar ingen roll. Min mamma kan gå till banken, till Försäkringskassan, till Polismyndigheten, till Arbetsförmedlingen, till Fotografiska. Och trots att det är omöjligt, trots att förutsättningarna saknas, så kommer hon dit. Hon står i kassan, det tar max 1 timme. Hon är envis, hon är frustrerande, hon är elak. Ni orkar inte med henne mer. Ni bara, här, du får vad du vill. Och min mamma kan reklamera en 10 år gammal vara till en butik. Utan kvitto. Det var bra. Och min mamma kommer fram till mig och säger någonting väldigt speciellt. Hon säger ungefär så här, att Milad, det är inte synd om dig. Det är inte synd om dig. Det spelar ingen roll om du är ensam. Det spelar ingen roll om du är utanför. Det spelar ingen roll om du blir diskriminerad, din pappa slutar fungera. Det spelar ingen roll, Milad. Det är inte synd om dig. För det finns bättre människor som har mycket sämre än dig och sämre saker än mycket bättre människor. Där vi lever i en värld där de flesta människor, de lever i misär. Så Milad, om livet är hårt så måste du vara hårt tillbaka. Det bara är så. Och min mamma är min största förebild. Och från och med nu är hon er största förebild. Så jag tänker göra så här. Jag kommer ringa till henne på högtalartelefonen. Jag kommer räkna till 3. Och på 3 så vill jag att vi ska visa vår uppskattning till henne. Hej mamma, hur är läget? Tack, hur mår du? Jag mår bra, jag mår bra. Jag har ungefär 500 personer framför mig.
Och de har hört en berättelse om mig och dig och vad vi kämpar för. Och jag kommer räkna till tre och på tre kommer de visa deras uppskattning till dig. Okej, mamma? Åh, det var ju smärt. Tack. Okej, ja. Tack. Ett. Två. Tre! Okej, mamma, jag måste gå nu. Jag måste gå nu. Hej, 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 hej. Så min mamma gav mig, vad man säger, en örfil och var min tipping point. Av att oavsett om du är ett offer och samhället och livet är orättvist, så är det inte synd om dig. Du måste lämna över offerrollen och ta ett aktörskap, för du kan inte lämna över ditt ansvar till någon. Så med den inspirationen så bestämde jag mig för att bli en 10 gånger bättre version av en person som heter Jan Eliasson. På den tiden var han huvuddiplomat här i Sverige. Nu är han vice generalsekreterare i FN. Jag bara, han har ingen chans mot mig. Så jag bestämde mig för att kämpa för integration, unga, mångfald. Och jag anser att den rådande samhällsdebatten är väldigt gammalmodig. Man måste för det första ha en väldigt stark samhällsvetenskaplig kompetens om hur samhället ser ut. Man måste ha en interkulturell kompetens och fatta hur människor från olika världar och värderingar, hur de funkar. Man måste ha en kommunikationsförmåga. För vi vet, vi som är här inne, att vi har redan löst alla världens problem. Vi är bara väldigt dåliga på att öppna upp oss och kommunicera. Så jag skulle bli så bra på att kommunicera att jag kan stå här framför och tala till er. Och jag ser hur samtliga lutar huvudet åt höger eller vänster. Vilket betyder att ni är jävligt intresserade. Så jag säger till mamma att jag ska hamna på diplomatprogrammet. Ta en dubbelexamen, bli yngst i Sverige. Kör runt med en fet BMW och blå registreringsskylt. Och ingen ska kunna stoppa mig. Jag ska skaka hand med alla näringslivets toppar och politiker och förändra hela världen. Och min mamma säger, shit Mila, ta det lugnt. Men jag tar mina examen. Det tar 3,5 år. Jag blir yngst i Sverige, 22 år gammal. Och nu är det dags att göra någonting på riktigt. Så jag skickar en ansökan till utrikesdepartementet. 2 identiska ansökan, identisk innehåll med meriterna, men 2 olika namn. Där den ena är Milad Mohammadi, den andra är Erik Axelsson. Och Milad Mohammadi hamnar inte på intervju. Så jag fortsatte min resa genom att börja engagera mig för det som jag brinner för som mest. Och som min mamma sa till mig, så är det inte synd om någon. Men vi lever i en värld idag, speciellt här i Sverige, i miljonprogrammen, där det finns så mycket potential. Och vi ser dem som offer, som personer som kastar stenar, håller på med knivmord, bilbränder i våra miljonprogram och förorter. Ungdomar, unga vuxna. Och många människor som har så mycket och de vill se som möjligheter. Så jag bestämde mig för att starta det jag brinner för. Och vad jag har gjort det senaste halvåret och mitt fortsatta arbete handlar om att skapa en social innovation som ska vara definitionen på hur man jobbar med miljonprogram och urban utveckling. Jag i kollektiv med många andra människor ska grunda Sveriges bästa grundskola, som är en innovation som handlar om hur man höjer upp lokala samhällen, skapar en stolthet med unga i centrum, påverkar skolutvecklingen, integrationsdebatten och hur får man de här områdena att blomstra så att alla ska inte behöva flytta in till stan. Så den handlar egentligen inte om mig, det här talet. Det här talet handlar om alla som inte kan vara här idag. Så jag tänkte tillägna det här talet till alla de människorna som diskrimineras i den här världen. Jag tänkte tillägna den till alla de ungdomar som gång på gång frågar mig och säger till mig, de bara, Mila, nu när du börjar bli störst i Sverige, glöm inte bort oss. Jag tänkte tillägna den till deras föräldrar som gång på gång frågar mig om jag kan vara deras CV-referens eller om det finns lediga jobb. Jag tänkte tillägna den till alla de kvinnor jag ser under nattetid när jag åker hem till miljonprogrammen. Man ser dem städa skollokaler, fritidsgårdar och det är ingen som uppmärksammar de här personerna. Jag tänkte tillägna den till min mamma som har kämpat varje helg, varje sommarlov, varje jullov, varje påsklov för att jag ska kunna stå här framför. Och jag tänkte tillägna den till min pappa som kommit till Sverige och genom att titta på honom, hans misär, så har jag blivit den jag har blivit idag. Och jag tänkte ta av mig hatten och tillägna den här till er.
För att jag tror inte ni inser hur viktiga ni är för människor i det här samhället. Och att ni alla kan vara en tipping point. Jag heter Milad. Milad Mohammadi. Jag är 24 år gammal. Jag är svensk. Jag är iranier. Jag är jurist. Jag är statsvetare. Men den enda beteckningen jag vill ha är att jag är en medmänniska. Jag vill representera en idé om att alla människor, oavsett vem man är, alla är det viktigaste som finns. Och förhoppningsvis den dagen jag dör har jag gjort någonting för den här världen, skapat en rejäl skillnad och gjort dem till tipping points. Tack för mig. Tack. Det är inte mig ni ska ge applåderna för det är en annan person. Så ge de största applåderna till just min mamma här. Kom upp på scen. Tack så mycket. Tack.